Alla pengar som rör sig i samhället hänger ihop. Hur pengarflödet flyttar sig mellan olika aktörer brukar beskrivas i det ekonomiska kretsloppet. De största aktörerna i det här kretsloppet är hushållen som består av personer som dig och mig och våra familjer, företag som är ställen där vi jobbar och köper varor och tjänster, den offentliga sektorn, kommun, landsting och staten och dessutom bankerna där vi sätter in och lånar pengar. Dessa aktörer lever i symbios med varandra och det ena påverkas hela tiden av vad det andra gör. Så här går det till. Här har vi ett hushåll med en familj och här har vi ett företag. Det kan få bli en klädaffär. Hushållen bidrar med sin arbetskraft när de jobbar på företaget och när de jobbar får de lön, så då går flödet tillbaka till hushållet igen. Och vad gör vi då med den lön vi får? Vi köper varor och tjänster, både kläder i den här klädaffären men också saker hos andra företag. Vi behöver ju mat, hus, bilar, datorer, böcker och mycket annat som vi använder varje dag. Vi kanske också väljer att gå på bio, klippa håret eller att resa och dessa tjänster köper vi ju också av företag. Det här gör att vi ger tillbaka pengar till företagen och då får vi varan eller tjänsten som vi köpt. Det här kan man kalla för Lilla kretsloppet, det pengarflöde som sker mellan hushåll och företag. Men det finns förstås fler aktörer. Den offentliga sektorn är ett samlingsnamn för kommun, landsting och stat. När vi jobbar betalar vi en del av vår lön till den offentliga sektorn. Det kallas för skatt. Och skatt betalar vi alla, för att gemensamt finansiera vår välfärd. Skatten går till att utveckla vår skola och sjukvård bygga vägar, fotbollsplaner, lekplatser. Och den går också till samhällsservice som är poliser, brandmän och politiker. Skatten ska även räcka till bidrag till hushållen. På samma sätt rör sig pengaflödet mellan vår klädaffär och den offentliga sektorn. Företaget betalar skatt och tillbaka får de service som exempelvis vägar att transportera sina kläder på och en utbyggd it-infrastruktur så att de kan välja sina kläder i en webbshop online. Företaget kan även, på beställning av offentlig sektor utföra samhällsservice inom vård, skola och omsorg. Den fjärde och sista stora aktören i det ekonomiska kretsloppet är banken. När man har fått sin lön ifrån klädaffären så väljer många att spara en liten del av den. Det kan vara en resa till senare under året, eller till en bil eller om ett par år till sin pension om man slutar att jobba. Oavsett vad man sparar till eller hur länge man sparar sätter man oftast in pengarna på en bank i någon form. Vinsten med att spara pengarna hos banken istället för att ha dem hemma är att man får ränta på pengarna. Många av oss gör någon gång i livet ett större inköp som man inte hunnit spara ihop till än. Det kan vara en lägenhet, ett hus eller en bil. Då kan man istället låna pengar av banken och då blir ränteförhållandet det motsatta. Det kommer att kosta dig lite extra eftersom du måste betala ränta på pengarna som du lånar av banken. På samma sätt går pengarflödet mellan företaget och banken. Klädföretaget behöver låna pengar till att köpa in ett lager av kläder och för att inreda sin butik och går då till banken. Banken lånar ut pengarna och i gengäld får företaget betala ränta till banken till dess att lånet har betalats av. Så här rör sig alltså pengarna i ett ekonomiskt kretslopp. Alla aktörer samspelar och är beroende av varandra.